Hej på er och välkomna till en ny video. Som ni har sett i mina två tidigare vloggar så har det varit lite om Helsingborg. Vi åkte ju dit på Helsingborg tänkte jag säga, på student. Och på lördagen när vi skulle åka hem så åkte vi en snabbis förbi Väla, som är ett köpcentrum där. Jag har aldrig varit där innan. Men jag ville dit för att de hade Sara där. För att Sara finns inte i närheten av Karlskrona. Och jag, alltså när jag var inne på Sara nyligen, eller för lite tag sedan, i Stockholm. Alltså jag hittade så mycket färg och så mycket fina grejer. Så att jag bara, jag måste gå in där för att kolla om de hade färg. Och det hade de. Alltså det är helt sinnessjukt hur mycket färg de hade. Jag fattar inte, alltså det där var en himla Lisa-butik. Jag fattar inte, vad har hänt? Alltså, butiken brukar bara ha typ beige och vitt. Men okej, okay, jag klagar absolut inte. Men i alla fall, då frågade jag er ifall ni ville ha en haul på det här. För det kan ju vara kul, liksom. Like the good old days. Och det ville ni ju, så här är jag. Och ska göra en haul. Så vi sätter igång, vi kan börja med den här butiken. Som, jag kan inte riktigt uttala den, men jag tror att det är en dansk butik. För jag får med att det är Kami som har pratat om den. Systrarna Grener. Fast man säger väl med ett lite mer danskt uttal kanske. Och jag hittade massa gulliga, eller några gulliga saker där. Så först ut har vi den här. Det är en, ja, man sätter ett ljus i det helt enkelt. Den här, ja, vad kunde, ja, den kostade 70 kronor. Och den är lila, superduper. Sen så köpte jag två par, eller blir det fyra par? Nej, två par ljus. Så först är det dessa som är såna snurrljus som jag älskar. Och de här är bara ljusblå rakt igenom. Men sen så hade de här som jag också köpte två av. Men nu är den öppen. Jo, vänta. De satt ihop här uppe. Då kan jag visa båda. Här. Dessa som ni ser att det går från vitt till ja, blå och grönt här nere. Supersöta. Sen så hittade jag den här. De hade massa olika så här doftljus. Och då köpte jag det här. För jag tyckte det var så himla sött med att det är rosa. Och sen så en vit text. Det står Hidden Meadow. Och sen så är det lite så här typ stenigt här nere. Jättefin inredningsdetalj tänkte ju jag. Luktar också skitgott. Sen köpte jag det här. Jag köpte två stycken, men en står redan på vårt vardagsrumsbord. Och detta är liksom en ljus, ett ljusfat heter det, för jag har sådana LED-blockljus. Och de här kostade 30 kronor styck. Jag har letat efter sådana här ljusfat jättelänge. Kolla. Super pretty. Sen var jag även inne på Gina Tricot. Och en grej här som jag har i tvätten just nu. Det är en skjorta som ni har sett på min Instagram. Den är liksom cerisrosa som den där kudden. Och den var på rea, kostade runt 100 spänn. Så den är jag jättenöjd över. Jag har använt jättemycket sen jag köpte den. Det är just därför den är i tvätten. Och sen då, den här har jag kollat på jättelänge på Gina. Och nu köpte jag den. Och det är den här västen. Jag älskar ju västar. Och tänk den här med typ en färgglad hoodie under. När man är ute med båten eller någonting. Och det är lite kyligt. Eller bara generellt när det är kyligt. Liksom. Sen har lite färgdetaljer så. Och säkert lite större. Ja. Oj, oj, oj. Ja, så den här är i alla fall jättenöjd. Över den. Klänga den här borta. Och nu kommer vi då till det vi alla kanske har väntat på. Och det är ju Sara. Alltså det var där jag stod shoppade. Kära någon. Så det är väl bara att hugga in. Jag ska ta en liten drickpaus för det här kommer ta tid. Alltså vad jag märkte med Sara är att deras storlekar. Oj, hallå, här är ju för 17 larmet på. Deras storlekar är ju verkligen helt hopplösa. För att jag har S generellt i allt. Och i byxor brukar jag ha 36 eller ja, S då, det är samma grej. Men alltså, de flesta byxorna började gå upp åtminstone en storlek. Men alltså de här, jag började ta dem i L för att de skulle gå på. Helt sinnessjukt. Så det är verkligen inte så inkluderande. I och med att de som har L inte kan ha L liksom. Ja, men i alla fall, det är dessa kostymbyxorna som är i typ en ljus beige färg med massa lila blommor och gröna blad. Tänk den här till liksom en lila topp. Jätte, jättegulligt.
Och de kostar 259 kronor. Sen sitter jag den här klänningen. Och den kostade också 259 kronor. Och det är en sån här tight blå klänning. Och ni ser ju hur härligt det är med de här blommorna. Jag älskar de här blommorna. Jag tycker de är så söta. Såna här vita med gult i mitten. Och det är bara en sån här lång tight klänning helt enkelt. Jättemjukt material. Superfin, verkligen. Sen så hittade jag den här blusen. Som kostade 299. Och det är den här, den är väldigt så här flowy, löst material med den här kragen runt i spets och med blommor på. En perfekt, bara liksom enkel blustopp helt enkelt. Superfin. Sen så hittade jag till ett par byxor och jag har velat ha ett par sådana här superlänge. Detta är liksom ett par gröna kostymbyxor. Jag vill ha liksom kostymbyxor i typ alla färger. Så att nu hittade jag dessa i den här otroligt härliga färgen. Jag har verkligen börjat gilla grönt. Ja, så här ser de ut. De kostade 399 kronor. Jättefina. Och de är ju lite så här tajtare på låren då. Såna typ av kostymbyxor. Ja, sen ska ni få se. De hade flera olika supersöta set. Så då givetvis slog jag till på det. Så första setet, det är dessa otroligt härliga byxor. Alltså senefärgerna på de här. Och de går ju så här då. Sen ser det en liten slitt här nere. Men jag kommer nog behöva, vad heter det, vika upp. Eller vad säger man? Sy upp en del av de här. För de är väldigt långa. Men nu ska vi se. De kostar 359 kronor. Jättesöta. Och till detta då så kommer ju en topp. Som jag köpte. Som kostade 229. Nu är den här alltså jättesvår att visa. Den här toppen som man sätter så här, knyter där bak. Och som man då knyter liksom. Jag vet inte, man knyter den så här i alla fall. Jättegulligt sätt alltså. Uff, så härligt. Den här klänningen som jag bara dog för. Den kostade 299. Och det är den här. Titta där, titta på den här. Alltså, hur härlig, den har en sån här, vad säger man, urringning som är lite så att den faller väldigt fint. Och de här färgerna, rosa och grönt, är jättefint tillsammans. Ja, så fin. Så fin. Sen kommer vi till ännu ett set med ett par jeans och en topp. Och alltså jag dog för de här. Alltså jag förstår inte hur Sara kan ha sån här. För jag har alltid liksom tänkt Sara som bara beige, vitt och svart. Och brunt typ. Men alltså kolla på de här. Detta är då ett par jeans. Alltså. Wow. Det här är liksom något man kan hitta på typ Shopsider. Som jag älskar. Den hemsidan. Alltså det här är helt sinnessjukt. De är så snygga. Så himla snygga. Och det här blir ju komplett med den toppen då. Vilket är den här. Nu är den här också jättesvår att visa kanske. För att det är massa trådar överallt. Men det är, och just det, nu glömde jag säga vad de kostade. Byxorna kostade 399. Eller kanske jag sa, skitsamma. Nu fick ni det igen i alla fall. Den här som man sätter så här. Och sen så är det lite knytband så där bak. Alltså vad gulligt. Så gulligt. och liksom Sara har jättemycket bra så här billiga toppar. Den här kostade bara 89 kronor. Och det är liksom, den är lite så här ribbat material. Den här jättefina gröna färgen. Och sen så är det ett sånt här knutsnöre som går upp så runt halsen. Jättefin. Och sen kommer vi till det sista setet. Och detta är ett par byxor, de kostade 359. Och de är lite mer sån här pösigare, lite så här flowy byxor. I det här jättehärliga mönstret. De ser ut så här, ni ser. De är så flowy. Jag vet inte hur jag ska beskriva dem. Och så ser du två fickor där bak. Ashärliga. Och till det. Hallå, jag rullar på rätt bra här. Tidsmässigt. Den här toppen. Den här ska också gå runt halsen. Så här ser det ut. Den går så här. Och så är det knyte där bak. Så. Och sen så är den här som går runt halsen. Så. Alltså, wow. Är det 70-tal? Eller jag vet inte, jag är så dålig på sånt där. Men alltså hur fint. Hur fint. Ja,
jättetaggad på att använda den här. Och som sagt, så här tunt material. Den här kostade 259. Och sen kommer vi faktiskt till den sista saken. Japp, vad jag rullade på bra här. Och det är den här. Den kostade 699. Och det är en sån här kavaj som är lite kortare. Och som har korta ärmar. För jag tänkte att den här kunde vara perfekt att ha som, ja men typ en jacka eller någonting. På sommaren, när det blir lite kyligare på kvällen, kan man slänga på den här. Och den ser ut så här, och sen så har den knappar. Jättefin va? Så kan man ha liksom någon bara topp under, och så blir man lite kall, slänger man på den. Jättefin. Vänta, jag kan faktiskt ta och visa här. Jag hade velat länka till de här plaggen, men jag vet att Sara är helt hopplös på den här hemsidan, så jag kommer nog inte ens hitta de här plaggen. Men de här som jag visar nu kommer jag i alla fall länka i beskrivningen. Och det är från Lindex. Jag handlar typ aldrig från Lindex, eller jag gör verkligen aldrig det. Men alltså de här är helt otroligt gulliga. Så nu ska ni få se, här är ett set först. Med den här blusen, den kostar 249 kronor. Hur gullig, och den här kan man ju bara köpa för sig och ha till något, någon kjol eller någonting, alltså den är helt otroligt gullig. Men jag ville ju gärna ha setet då. Och då är det ett par shorts som kostar 349. Som är de här med det här, vad säger man, broderade mönstret här nere. Så det passar så bra tillsammans. Jättegulligt. Jättegulligt. Och till den här klänningen, alltså den är helt magisk. Alltså det här är verkligen en sommardröm. Som kostar 499 alltså. Och det är den här. Alltså kolla. Hur gullig, jag älskar klänningar som är så här raka här. Ni ser där. Och sen så går den så här, och den är typ en midi dress, som man säger. Den går midway down. Jättefin. Ja, men hörni, det här var faktiskt allt för det jag ska visa idag. Ta jättegärna och gilla videon om ni tycker om en halv video, så vi ser fler av dem framöver. När jag har någonting att visa, det vill säga. Men annars så får ni inte glömma att prenumerera. Och så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!